Hej då solen. Hej vitamin D. Hej, hur mår du? Jag mår inte så bra. Jag är trött och hängig. Jag är förkyld. Jag saknar solen. Jag tycker synd om mig själv. Stackars mig. Jag vill bo i ett fint hus. Men jag har inte råd. Stackars mig. Sen kommer jag ihåg. Jag bor i Sverige. Vi har demokrati och fred. Jag är inte fattig. Min familj är frisk. Jag har ett jobb. Vi har mat varje dag. Jag har vänner. Ibland glömmer jag att jag har det bra. Ibland glömmer jag att vi behöver vitamin D. Man kan känna sig ledsen om man inte får vitamin D. Man blir lättare förkyld också. Jag ska köpa apelsiner och vitaminer idag och vila. Det blir bra.